God kväll allihopa. Hur står det till? Jag har redan hunnit se den legendariska Uberporn i chatten. Jag har också sett Joel Thor som nu är en av våra moderatorer. Tack så jättemycket. Och välkommen hit. Jag hoppas det ska gå bra att prova på att moderera ikväll. Jag tycker det här ska bli spännande. Som sagt i chatten, det kan bli riktigt spännande med ett nytt spel. Är det någon av er som liksom har följt spelet och varit redo på att det ska släppas? Eller är det någon som har spelat Elex II? Jag spelade faktiskt ettan en del när det släpptes. Jag bara råkade på det på Steam. Och jag tyckte det var jäkligt roligt. Men så var det någon bugg som gjorde att jag fastnade på en viktig quest. Och därför så slutade jag spela och tänkte ta en paus och komma tillbaka sen när det kommer till en uppdatering. Men sen kommer jag aldrig tillbaka till det. Men jag spelade rätt så många timmar. Det är lovande musik i alla fall i början. Jag tänker vi ska låta folk komma in i lugn och ro. Vi tar lite piano innan vi sätter igång. Men om en liten stund så. Hula Baloo, tjena, god kväll, hur är läget? Har du hört talas om Elex? Är det någon som har hunnit kolla en trailer? Hur mycket vet ni inte? Jag är rätt taggad. Ska vi dra igång? Jag tror att spelet börjar rätt så pang på. Jag startade bara för att kolla att det fångades okej på... Att det skulle fångas okej med min game capture i streamen. Jag tror att det börjar liksom väldigt, väldigt pang på. Så det är därför jag tycker det är synd att dra igång för tidigt. Om folk missar början. Men samtidigt är det ju så, om man inte är här så kanske man får skylla sig själv. Eller vad säger ni? Alltså Elex 2, eller Elex 1, originalspelet, det är liksom mer ett fantasy-spel. Kanske med en liten twist. Men här så är det ju en annan tid eller en annan värld som det ska utspela sig i, så som jag har förstått det. Det var faktiskt jag som hittade scoopet, det var jag som upptäckte att shit, det släpps ju en 2 på Elex snart. Och så snackade jag med Daniel och de på redaktionen. Och så var det faktiskt så att vi kunde fixa en nyckel rätt så fort. Så vi kunde hinna streama den nu på släpp. Jag vågar till och med säga så att det var Thomas som var legendarisk i denna gången och kunde se till att denna streamen blev av. Kul. Så jag tycker det är väldigt kul. Yes. Vad har vi för åsikter här om att det inte blir Elden Ring ikväll? Tycker ni det är lite skönt med en paus? Eller är det många som längtar eller FZ havsbringa? Vi har för fina rödhåriga FZ. Just det, är det många som längtar efter att få se mer av honom. Jag har läst lite blandade, eller både på Bragson-fredag och i forumet liksom, att vissa vill inte att vi ska köra för mycket just nu för att de vill inte få för mycket spoilers, som vill hinna spela lite själv och sen vill de titta. Hur som var, jag tycker att vi dyker in i spelet. Och de som inte är här, de får väl skylla sig själv helt enkelt. Jag tänker vi kör på normal innan vi lärt känna spelet. Magalon, home to a civilization of millions. 166 years have passed since the comet hit, turning everything to ashes. A new era has begun. The war between the free people and the Alps is over. The hybrid lost control of its armies and ceased to function. The Alps became understanding and peaceful. The Elex was released and once again spread across the entire hemisphere below the Alps' ice palace. But humans are quick to forget.
Many of the larger settlements claimed the victory as their own Jag gillar and grafiken. paid little interest to the affairs of others. Snygg stil på konsten. Only a few remember those dark times, or one Commander Jax. My name and my deeds faded away in the mists of myth and legend. Many years after the war with the Albs, humankind is plagued by petty conflicts and territorial disputes. Even though there's still the persistent uneasiness about the strange celestial phenomenon that was called forth by the hybrid before its defeat, I know that an unknown foe will come soon. The lives of all the aware will be shaken to their very core. All my efforts to prepare humanity for this impending danger were for naught. Humans forget. Gothic och Risen-utvecklarna. A vague, unknown threat looming in the sky Cyberpunish håller oss quickly became nothing but a small, daily nuisance to most. Until now. Nice. Bra intro. Spännande intro tycker jag. Ivo. God kväll, tack Mac. Flera fantastiska spel om en något buggiga. Hej Fletchet, hur är läget? Kolla vad tjusigt det är. Animationen är ju inte dålig. Det kan man ju inte säga någonting om. En pojke, har en son tror jag. Han stackars hus. Is no more. Wow. Coola monster. Men jobbigt läge att ha bara en kniv. Damn it. I better get out of here before these Vi things. blir raidad av Miriam. Okej. Så vi börjar någon form av panikuppdrag. Miriam, hej, hur var din stream? Välkommen hit. Som många av er förmodligen vet så är Miriam en och nu kan jag ge moderatorerna chansen att öva. Kan jag få ett shout-out för Miriam? Hon är en av våra streamers här på FZ. Och hon gör ett mega bra jobb. Och det är hon som på lördag kommer vara den som streamar vårt stora Valheim-event. När vi öppnar vår egen dedikerade server och ger bort 10 nycklar till Valheim på en kväll. Rätt maxat, eller hur? Holo Projector. Small Healing Potion. Space. Okej. Här finns ju mycket grejer i alla fall. Rå mat. Rått kött. Ingen förklaring, ingenting. Men vi hittar lite grejer. Ska vi prova... Better get moving before they spot me. Kan vi använda den här elden?
Create or modify an item, search for it in the list on the left. The detailed view on the right will show you the qualification materials you need to create. Okej. Okej, så vi kan göra fried meat som ger oss lite HP generation. Det låter väl jättebra. Man måste hålla inne. Select quantity. Vi gör allt kött. Vi bara tillagar köttet så har vi mat. Kolla. Like a boss. Det ser precis ut som Risen. På gott och ont. Vi har en damaged lead pipe. Vi har någon spjut. Okej. Jag tycker vi bara kastar oss in i det. Man måste ju ta all loot. Alltså om man kan loota så lootar man. Eller hur? Så är det väl. Draw weapon. All strid kommer ju kännas rätt så simpel nu efter man har kört Elden Ring ett tag. Försökte dra igenom Elex med något som skavde. Förhoppningsvis gör uppföljaren bättre smak. Piraten 88, välkommen hit, god kväll. Jag hoppas också det. Det var precis samma för mig. Jag körde Elex och jag tyckte om det rätt så mycket, men så buggade en main quest och det var någonting som inte funkade som det skulle. Så jag la ner spelet och väntade på en update och sen glömde jag bort det, helt ärligt. Men så jag hoppas också, jag tycker ändå att det hade många coola element. Jag hoppas att 2an ska leverera, vi får väl se ikväll. Okej, som vi anfaller så använder vi stamina, självfallet. Oh wow. Vi kan plocka ner vapnet igen och det måste vi göra för att lota monstret, verkar det som. Okej. Här ska det lurkas i bakgrunden till Elex II. Tack för jobbsällskap. Tack för raiden, Miriam. Hur var din stream? Och njut av din arbetsstund. Jag köpte Elden Ring efter streamen i torsdags och är helnöjd. Det förstår jag. Jag tycker det är ett fantastiskt spel. Jag med, Attack Mac. Kul att du är nöjd. Är det fler i chatten som har spelat Elex eller vet vad det är? Som är spända på att se vad uppföljaren ska ha att leverera. Uff. Det är mer sådana där. Okej, power attack om man håller inne. Den är rätt så köttig. Precis. Konstigt att lägga den på kontroll, dodgen. Det ligger lite halvosmidigt. Spottar de blod på en ibland? Det ser nästan ut som det, va? Kameran är lite vild. Jag känner att vi får dra ner sensen på musen, för annars kommer vi allihopa bli åksjuka rätt snart, eller hur? Mode, normal, melee. Kan vi köra keybind? Okej. Gameplay. Har vi ingen sens? Aim assist. Vi stänger av aim assist. Och så får jag bara köra sensinställningarna på min mus istället. Det kan jag göra. Jag kan sänka den ett steg. Detta känns ju mycket skönare med kameran, eller hur? Den var väldigt hög innan. Enda bristen med Elden Ring är att det inte finns en enda electrocount så långt ögat kan nå. Det gick riktigt bra på streamen för övrigt. Smygtittade på It's War of Mine. Och vad nice Miriam. Det ska bli spännande att se dig streama det sen. Jag tänkte bara kommentera lite snabbt här som mig själv och inte som FZ, men jag tror jag vågar säga detta för FZ också. Svengelska i keybindings, verkar som det är piraten. Attack Mac och alla andra, men eftersom att du kommenterade på det, det är helt okej att kommentera på det. Vi ska inte gräva ner oss i det och diskutera det på chatten, men det som pågår just nu i världen är en mega händelse och det är väldigt obehagligt. Och det som Putin och hans lakejer gör är oförlåtligt och hemskt. Och jag menar,
FZ ger redan annonsplatser till välgörenhetsorganisationer och försöker liksom stötta på det sättet att de kan mana sten. Intressant. Och jag gjorde själv igår en 3 timmar lång musikstream, en konsert, där jag faktiskt lyckades samla in 10 000 kronor som jag skänker till Röda Korset för att stötta offren från kriget. Så jag hör vad du säger, Attackmack. Och det är okej att känna att nej, det är faktiskt inte en god kväll, men vi gör det bästa vi kan. Precis, det blir skönt att pausa från att lyssna på det. Jag fattar vad du menar. Men jag vill ändå säga att det är okej att säga så. Att det är okej att komma in på streamen och säga jag är rädd, eller jag tycker detta känns skit, eller jag tycker detta känns jobbigt. Men sen efter det så släpper man det och liksom gamea. Jag tycker det är jättebra att det är viktigt att man måste få tala ut. Kan vi klättra? Icke som icke. Elden Ring. Locktail, visst det är nice. Det är skönt med en fristad ifrån det. Ja, precis. Jag ville bara ha det sagt. Att det är okej. Du behöver inte ursäkta dig. Even more of those beasts, of course. Fighting time. Oh. Alltså det är ju magiskt snyggt tycker jag. Med animeringarna. Jag önskar liksom att det... Jag önskar att spelet var lite likare animationen. Jag tycker att spelet är helt okej snyggt, men detta är ju skitcoolt. Man skulle ju bara vilja ha lite mer av hur de har jobbat med ljus och skuggor i animationerna i spelet också. Au. Det är slaget på revbenen och sen plattorna på marken. Fy fan. Aj. Läskiga ögon hade. Take it slowly. You haven't recovered from that bite yet. It'll be a while before you get all your strength back. So perhaps you should put off anything too demanding for a few days. Vi får väl lära känna spelet, eller vad säger ni? Miriam Xerga var magiskt förra veckan. Ja, det var den. Valdemar, det var jättekul att ha dig där. Och Miriam, tack så jättemycket. Tack båda två. Kul att ni var där och stöttade. Och tack så mycket för de fina orden. Jag har ingen aning om hur första spelet slutade. Men är han en outcast igen? Det verkar som att han är en outcast igen. Det verkar som att liksom, det har gått väldigt lång tid och att världen har förändrats väldigt mycket, så vi får väl se. I det första spelet fanns det ju magi till och med. Jag vet inte om det finns längre. Tack så mycket, Hula Baloo. Otroligt konstig ögonbryn på den där Adam. Ja. Nu ska vi inte vara för hårda mot dem, eller vad säger ni? Jag ska kolla på... Ja, men ja. Något konstiga. Bluebird of Hull. Det är en jävligt bra visa, för övrigt. Och en sorglig historia om... Eller ett sorgligt namn på en båt som... Ja. Men kul att ha det här. Refererar du sången eller refererar du båten eller båda två? Låt oss prata. Who are you? You can call me Adam. Just think of me as a friend who was in the right place at the right time. That's all you need to know. Jag tänker att den här Adam, på tal om hans konstiga ögonbryn, Bluebird of Hull, han kanske har svetsat av dem. Han verkar ju vara någon form av vetenskapsman. Det kanske liksom har sprängts upp någonting. Vi får väl se.
Jag refererar faktiskt till mitt efternamn, Hull. Att det sen är världens bästa Twitter-alias är en ren bonus. Och ja, det är en fin visa. Nice, nice. Kul. Kul att ha det här. Är det första gången du tittar på en FZ-stream? Det är första gången du skriver, ser det i vart fall ut för mig. What happened? You should know. You were there. The invaders arrived, started taking over the world, transforming it. Transforming? Terraforming, right? It's an alien species? A most hostile, most dangerous species. So they're not just in Caracas. Their formers have appeared in every region, threatening life everywhere. It's not clear what they want yet. All they're doing for now is spreading infection, killing and destroying. Not a promising start. Första gången som du kollar live. Nice, kul att ha det här live. Jag tänker att vi ska inte döma det här spelet för fort. Jag känner att grafiskt så ligger det ju lite efter, lite i underkant redan. Men grafik är inte alltid allt. Grafik är en bra krydda, men det kan ändå vara ett bra spel. Så vi får ta en titt på vad det här verkligen är. Something's not right. I feel weak. Yes, you were bitten by one of those creatures. Looks like it infected you. Some kind of disease. What? A disease? I'm still not sure how it works, but it's clearly all part of the invaders' plan. At the rate they're transforming things, it won't be long before the whole of Magalan is overrun with their plants and animals. Oh, great. You were lucky. It could have been a lot worse. If I were you, I'd stay out of their way and not tempt fate. All other instances of direct contact so far have proved fatal. Where's my stuff? If you're talking about the belongings you had in that hut, you can forget about them. All I could save is what you have on you. How long have I been out? A few days. You're still badly hurt. I did what I could with your wounds. Days? No. Dex! Jag har inget minne av att jag ens sett först. Vi får hänga med vad som händer här nu. Jag ska vara lite tyst för att vi kan koncentrera oss på filmen. Be careful. Det var det som jag sa, att jag trodde att han hade en son. Ser ni det? Men vem är mamman? My son's out there somewhere. I have to find him. Then I'd say you'd better do that before anything else. Är det inte lite suspekt som den här gubben är? Why are you helping me? These invaders are a threat to us all, and yet no one even seems to have noticed they're here. Everyone's so busy fighting each other, they can't see who the real enemy is. That's where you come in. You might be an outsider to them right now, Jax, but you're strong, smart, capable. You know who I am? I know you did your best to disappear, but not everyone's forgotten you. I need your help to save Magalan, to lead a resistance group. I call it the Sixth Power, a faction separate from all the others, focused on stopping this invasion. I'll show it to you. Meet me in the bastion north of here. No way. I tried to warn people years ago. No one listened. Now we've got the total annihilation of the planet staring us in the face, and still, all anyone cares about is their own stupid shit. I'm done caring about it. I have my own problems. All right. Then deal with your own problems first. We can talk again later. The World Heart to the north. Is it still there? As far as I know, yes. The Berserkers are watching over it. Why do you ask? My son's with them. Then you should go, while things are still quiet around here.
It won't stay that way for long. You know where to find me. You know, you'd get around a lot faster with a jetpack. I have one left. Take it. Nice, jetpack powers. Go to the bastion when you're ready. Bra början på spelet. I'll be waiting there. Hoppas det är skön styrning på jetpacken. Frågan är också vad som händer mellan första och andra streamen. Andra spelet. Det kanske inte är, allt detta kanske inte händer i första spelet, utan det kanske händer mellan spelen också. Men man blir ju lite sugen, eller hur, piraten? För min del är det första FZ Playstream. Långdragen räcka fredag, frag som fredag tittare. Nice! Vi har kört på rätt så intensivt. Det var bara meningen att vi skulle köra 2 streams i veckan från början, men så har vi lagt in lite extra grejer. Damn it. I'm really not doing all that great. I don't trust the old man's judgment. Så nu kan man väl säga att vi finns live minst 2 gånger i veckan. Pay attention to the fuel levels. Okej. Okej. Vi ska bara kolla vad det finns för grejer här. Är detta i kistan? Small red gemstone. Jag kommer bara ta allt, så tittar vi lite noggrannare på crafting och sånt där sen. Jag tycker hittills är styrningssystemet hur man tar upp saker lite halvderpy. Men det var ju nice. Det var nice. Oops. Det är lite fall damage. Även när man flyger med sin jetpack får man vara lite försiktig. You have found fuel. You can use a jetpack workbench to increase the fuel supply for your jetpack. Oh, nice. Guld och healing. Var det en pilbåge? Många bra grejer. Jag är glad att jag flög upp på det här taket, fast att jag skadade mig lite. Början blev ju rätt så likt första spelet. Eller hur? Jag tycker att vi utforskar lite. Och ser vad som finns att finna. Oj. Alltså jag kommer dö på grund av fall damage. Tror jag. Jag känner det på mig. Warrior potion, spjut. En död råtta. En leksak. De har minimerat jetpacken något. Jag minns inte hur den ser ut i förra spelet. Vad är detta för planscher? Missing. Fiende. Fight me. Jag kan väl inte dö så här tidigt in i spelet. Okej, spelet är fortfarande igång när man öppnar sitt inventory. Jag kände att jag hade velat heala mig lite. Vad händer då? Prova. Okej, det är lugnt. Allting är okej. Allting är lugnt. Vi går in och tittar. User interface. Sådär, känner jag. Quickslot. Kolla här. Vi käkar lite mat på 2:an då. Och så tar vi light healing potion på 3:an kanske. För nu i alla fall. Pilbåge. Lifeblood. Vi har hittat många grejer här. Mana. Nugget of pure mana. Ja. Other är väl förmodligen sånt som man bara byter för att få pengar. Spännande. Ska vi prova att käka lite kött?
och en helningstryck. Sådär. Men båge kanske inte är så dumt. Alltså jag vill ju se om det finns magi dock fortfarande. Vad är detta? Vadå? Teleporter. Så de har fast travel genom teleportörer. Missade början med factions kvar. Det verkar i vart fall som att Berserkers som vaktar World Heart finns kvar. Vi får se om de andra finns kvar. Caught us completely off guard during the night watch. They blindsided us. The strange intruders? No. The Morcons. See here? They're fallen bloodhounds. The biggest group of them is already moving back up north. Välkommen PV52. Vi får se. Jag har precis verkligen startat spelet. Jag får spela en stund till innan jag kan verkligen bilda en åsikt. Låt oss lära känna storyn och spelet lite närmare. Om du har något speciellt som du vill att jag ska kolla eller testa så bara säg till. Kaya was here? With him? Yes, and she followed the Morcons north. You know she'll never rest until she's defeated them all. Can you heal me? Of course. I can give you a few flasks. But we need the rest for our wounded. Så det verkar som att vår sons mamma är en berserker. You look like shit, Jax. I'm all right. Just got bitten by one of those damn creatures. Shit. Better get that looked at. Of course. Thanks. Those large purple formers. Ever see them before? Oh, when the outsiders arrived, they spread out down south. We saw a lot of their creatures when we were out hunting. Couldn't always deal with them, though. Had this whole battle of the factions to deal with. PV52, ingen fara. Isola 75, välkommen. Hur är läget? Do you have a healer who can look at my bite? The infection? Most are dead, but Kaya survived. She's the best mage of all of us. Show her your injuries. Jag tror att Kaya är mamman till vårt barn. Om jag har förstått det. Why'd you stay here? I am a warlord of the Berserkers. I have responsibilities. I can't just leave the world heart defenseless after an attack like this. Men trust in my leadership. Deras tänder ser lite konstigt ut, eller hur? The world heart is still intact? Thank the stars. The Morcons were only out to kill Berserkers and take our horde of Elex II. The world heart is unscathed. It continues to deliver mana to the earth. Nature will soon flourish here in Caracas. It's strange that the Morcons dared to go so far. Yes, very strange indeed. They usually keep their destructive urges inside their grotto. Something must have roused them. Probably those intruders and their bizarre creatures. Maybe. But I believe they have other motives. Tänk om de samarbetar med varelserna. Fanatics who worship a violent god. Who can guess what motivates such people? Well, when you meet Kaya, be patient with her. She's taken the losses over the last few days quite hard. She fought the Morcons to the very end. Tried to prevent the worst. Vi får gå och prata lite med krigarna här och se om vi kan lära oss. Här vi måste hålla inne. Okej, det är intressant. How is performance? Isola 75, you're very welcome to the channel.
This is a Swedish-speaking channel, so majority of the time I will be speaking Swedish. However, I can answer small questions once in a while in English as well. I just started up the game, but so far it's looking all right. It's looking like there are some small improvements from the first game. It's going to be interesting to see how things turn out in a little while. You've really got to watch your back around here. Caracas is a tough place. Trouble? Obviously. It takes its toll. We can always use more people. But, though we may be few, at least I have materials for weapons so we can fend off external attacks. Do you have a weapon for me too? I don't give weapons away for free, if that's what you're asking. But I've got a little forge and you're welcome to use it if you want. Okej, vi ska göra ett vapen. Works. I might be able to teach you something, but I won't do it for free. So you should have a little experience and a couple of shards in your pocket. If you're looking to buy something, I've got a few things lying around. Han vill bara tjäna pengar, den här killen. Han har inget namn, han heter bara Smith. Could you teach me something? What do you want to know? You have found your first trainer. Trainers help you learn skills. You can look at the skill description to find out what qualifications you need to learn a skill, what it costs, and which trainers can teach it to you. Lockpicking. Build weapons. Create ammunition. Build grenades. Ska vi lära oss hur man bygger vapen? Det låter väl som en god idé. Att kunna bygga våra egna vapen. Okej. I want to buy some stuff. Of course. Rocket. Wow. Vad kan vi använda den i? Energy cell. Lite tröja. Lockpick känns det väl som att vi vill handla. Det känns alltid smart att ha med sig. Åh, vänta. Kostar den 500? Hur mycket har vi? Det har vi aldrig råd med. Ja. Okej. Kan vi bara ta lite grejer från honom så vi kan bygga vapen av? Toapapper. Jag vet inte vilken sorts vapen man bygger av det, men järn. Det verkar inte finnas någon form av tjuverisystem eller sådär. Han bryr sig inte, jag bara tar för mig av hans hela smedja. Så att det är ju nice för oss. Frågan är vad vi tycker om det designmässigt av spelet. Vad säger ni som tittar? Bygg en potatiskanon. Kan man bygga en potatiskanon? Snösmömriken, hallå, hur är läget? Vad kan man klassa Elex för det är ju inte riktigt indie, inte så polerat. Nej, precis, det är väl någonstans in between, eller hur? Så det enda vi kan göra är en lead pipe om vi har 3 stycken damage lead pipes. Det var ju inte jätteavancerade vapen än så länge. Kan man inte kalla det så här? Det är inte ett indiespel, men det är inte ett AAA-spel liksom. Detta världens hjärta som är här pumpar ner mana, alltså magisk kraft, ner i jorden. Och de som heter Berserkers har hela ettan vaktat det här trädet med sina liv. För att de tror att det är jätteviktigt att det finns mana i världen och så vidare. Eurojank är väl en bra definition? Jo, men det är en bra definition. Det håller jag med om. Precis, de har coola och bra idéer, men allting kanske inte är så smooth som ett high-end-spel. Men det betyder inte att man inte kan njuta av den då, eller hur? AA känns inte riktigt heller. Vad är bäst? Trippel B eller simpel A? Här har vi en karta.
Och vi har ju någon form av logg. Ska vi leta efter vår son? Eller vår sons mor i alla fall. Vi ska bara följa stigen norr. Vi börjar den änden och ser vad jag tycker. Tjena Cherry, hur är läget? Och jag ser ju också att vi har den legendariska chefsredaktören i chatten. Nu får man skärpa sig. AAA, Indie. Är det så det funkar, Control Green? Det kanske det är. Hur är läget med dig ikväll, Daniel? Alltså, och hur är det med dig, Snusmumriken? Om vi kunde få till en potatiskanon, då hade jag ju velat ha det vapnet. Det kvittar vilket spel det hade varit. Ska vi prova lite jakt här? Oops. Jag stängde ju av all form av aim assist. Nu har vi 3 pilar kvar. Det skulle kunna vara bra att göra sina egna pilar, känner jag spontant. Efter om man siktar som jag precis gjorde. Det hade varit nice med en lock-on-funktion. Det kanske finns. Ska vi kolla om det finns i keybindings? Target lock X. Bra, tack. Trodde jag skulle hamna i en sci-fi miljö. Alltså, det är ju någon form av liksom sci-fi postapokalyptisk fantasy blend. Det är ju en originell värld, det kan vi ju definitivt säga. Men det finns liksom aliens och så vidare. Det är bara att just nu är det de mesta sakerna där vi är just nu low tech. Men vi har en jetpack på ryggen. Jag kan ju också avslöja att och det blir mycket bättre med lite lock-on på fienden. Jag kan också avslöja att det finns en fraktion som är viktig i det första spelet som heter Berserkers. Som är väldigt mycket back to nature. Och det är deras område vi är. De håller på med magi och tycker inte att teknologi är så bra. Eller de tycker inte det är så viktigt. Hej Wackis, kom i alla fall för en stund. Karl, jag tycker om i alla fall när du kommer för en stund. Hur är läget? Hur går det på semestern? Och kul att ha dig här. Otroligt bra väder, då har du rätt i, Bluebird. I want to see Kaya. Let him through. Hi. Finally, the mysterious stranger honors us with his presence. Sorry, I got held up. Oh, well, how can I complain when faced with such a valid reason? All right, I get it. You're angry, but I've spent a few days out cold in some ruins. Is that so? And how did that happen? Maybe you haven't realized. Jag tror att det är hans ex på något sätt. Yeah, I noticed. Vi hörs, Karl. Njut av din semester. As you can see, my hands are pretty much full. Hon verkar inte jätteglad att se oss. Men jag vet ju inte hur de skildes åt. Rätt sliten, nybliven pappa sedan en vecka typ. Grattis, grattis, grattis. Gött med lite stream att varva blöjor och småbarnsmys med. Snusmumriken, är det din allra första? Och får man fråga om det blev en liten kille eller en liten tjej? Stort grattis. Piranabajs har 33 anställda, medan Spider som gjort Greedfall, fransk dubbel-A, har 20+. Ligger det på spelutvecklaren hur de utformar spelet? Det är ju säkert, det är självfallet att de som jobbar på studion och de som leder studion, att det reflekterar vilken sorts spel det blir. Det kanske handlar om hur man prioriterar och var man lägger sin energi. Har man många kodare? Har man många grafiker? Hur balanserar man det? På vilket sätt använder man resurserna? Är det något som bestämmer mycket? Bestämmer alla lite tillsammans? Vem har visionerna och hur följer man dem? Så det är nog inte bara antalet anställda som avgör det, utan det är nog hur man använder dem också, skulle jag våga gissa, piraten. Det är den första. Oh, wow, vad häftigt. Jag blev ju pappa själv för första gången för ett år sedan, så jag förstår hur det känns.
En rätt stor grabb. Kul. Grattis. Jag tycker gott vi kan få säga lite grattis i chatten för snusmumriken. Okej. Nu pratar vi med vårt ex här. You're going to take our son on one of your expeditions? He's better off staying with us right now. There have been far too many attacks on the fort lately. He's not safe there anymore. Oh yeah, much safer out here. I don't need a lecture from you. Mister, I like to disappear into my hut when things get difficult. Actually, the hut is gone. Buried under one of those flying fortresses. I'm happy to hear it. I never understood why you chose to hide in there instead of living with us. Låt oss visa lite respekt till modern till vårt barn i spelet. I didn't want to burden you with my problems. I respected you too much for that. Don't make me laugh. You felt wounded because the faction leaders wouldn't listen to your warnings of the potential dangers. And instead of accepting that failure and moving on, you curled up into a ball and wasted years of your life. Oh wow. You were a great man once, Jax. Hon är verkligen hård mot oss. Fighting your own people, storming the Ice Palace, defeating the hybrid. Och det blir lite flashbacks, för att se lite bakgrund. Tänk om vi hade haft sån rustning nu. Det hade inte varit illa. Not everyone remembers it that way. I was there, and that is exactly what happened. No matter what people remember, or choose to remember. Well, those potential dangers, as you call them, are right in front of us now. We both saw this coming. And now it's up to us to fight for everyone's survival. I know, just as it ever was. People are too preoccupied with their own lives to worry about the future of humanity. But that doesn't mean you should ignore your own life. If only you had been a real father to Dex, none of this would have happened. Do you think I should have left him on the battlefield at the World Heart then? No, of course not. Anyway, Asker will take good care of him. He would never leave him behind. Unlike you. Nej men Piraten 88, jag förstår precis vad du menar med besvikelsen. När man är liksom taggad på ett spel och så blir det inte riktigt vad man har tänkt. Vi får väl se vad detta är, precis som du säger. Vi är precis som Joel säger, och hoppas att de har lärt sig och gjort något bättre av situationen. När kom första Elex? Och aldrig hört talas om sen tidigare. Är det någon som har bra koll på releaseåret? Jag kan inte pinpointa det. Det var ju några år sedan definitivt, men att säga exakt blir svårt för mig. Where's Dex now? He's nearby. Asker is teaching him a lesson in patience. You would think he would have learned that from us. Oh, very fun. 2017. What? Don't you think I know I could have done better too? That this wasteland is no place for him? If you have any better suggestions, let me know. But don't look at me like that. Don't you dare judge me. Ja, det är en liten studio, men man känner... Jag måste bli snabbare på att googla. Det känns som att vi har många snabba googlare, Joel. Det är ingen fara. Det känns liksom, om vi tänker att 2022-spel, så är det ju mycket liksom grafiskt som ligger ett snäpp efter. Det är inte fult, det är inte dåligt, men det känns bara lite åldrat. Eller hur? Precis, det är Piranha-byte. Dex needs to be somewhere safe. Really? Then why don't you do something about it? It's about time you took care of your own son. I just hope you know what you're doing. Jävlar vad hon är tjurig på oss. Speaking to this old man, Adam, he's been treating my wounds. He said the Bastion in the north should expand, become a major power. Sounds like that would be a safe place. What are you talking about? Adam? An old man?
For goodness sakes, Jax, what have they done to you? Are your senses so impaired that you can't see what's in front of you? What's that supposed to mean? There is only one old man in the Bastion who fits your description. And that is Dawkins. Dr. Adam Charles Dawkins. Gothic är en klassiker, tack Mac, och som jag har förstått det så är det Gothic som har inspirerat väldigt mycket till Witcher-spelen. Utvecklarna har verkligen tagit mycket från det när de började bygga Witcher från första början. Och det är ju coolt med en studio som vågar göra saker lite annorlunda. Sen som det är en mindre studio kanske vissa grejer hamnar lite på sniskan och sådär. Vi får se, det ska bli spännande att se hur spelet utvecklar sig. I was talking to Dawkins? I don't believe it. How badly did they hurt you, Jax, for you not to recognize him? This is the man who set the Albs against the free people, who plunged Magellan into years of war, all for the hybrid. The miserable bastard who, let's not forget, was inside a mechanical pod until recently. Of course, he's but a shadow of what he was. It almost sounds like you would have forgiven all his crimes against humanity. The killing machine from back then has been destroyed. The shattered husk that survived barely has the strength to tell you what he knows. Dawkins is just an old man now. Without his machine, I don't think he's anything to worry about, to be honest. That explains a few things. I should pay him another visit. Så det verkar som att den gamla gubben som räddade oss är vår gamla ärkefiende. Intressant. Itsam Takahashi. Tack så mycket för din follow. Och Ron Lund, tack så mycket också för din follow. Välkommen till vår stream. Hur står det till med er ikväll? Är ni nyfikna på Elex 2? No. Something's wrong. I need your help. You look exhausted. What happened? One of those creatures, one of the invaders, it bit me. The old man says I'm infected, but he didn't know what with. Well, I can probably mix you something once I'm back home in Tavar. But we're in the middle of a battle with the Morkons. So I'm afraid you'll just have to hang in there for the moment. Beskriv Gothic med 3 ord, inte spelat det heller. Unikt äldre rollspel. Där har du snus med mycket. Sen har inte Piranha det bästa record sedan Gothic-serien. Nej, det är ju en sak. Man kan inte bara leva på sina gamla meriter. Ron Lund, kommer du från FZ-communityt och har hittat hit, eller har du hittat hit på annat vis? I don't recognize you anymore. You're obsessed with the fight against the Morkons. Did you see what they did at the World Heart? It was a massacre. They practically wiped out all our warriors. We have to strike back before they can reach the grotto. Once they disappear inside, we'll be dealing with more than just their bloodhounds. They'll unleash their destroyers, and who knows what else on us. We need to talk about this new enemy. We're gonna have a lot to deal with. I know. That's one reason I'm out here. Because of that and all the other threats to our lands. I always expected something like this, just not this soon. Could it be the aware that the hybrid spoke of? It's more than that. I think he might have even called them here somehow. One of the last things the hybrid did was to fire a signal into the sky. It caused a strange celestial phenomenon no one's been able to explain. That isn't a comforting thought. People need to prepare for what's coming. But damn it, I just don't have the time right now. I can't leave until I solve this situation with the Morkons. Det låter som att vi får blivit intvingade i massa quests här, men det är väl inget fel med det. Det är väl ett bra sätt att tvinga oss att göra det. Ja, de tycker om att köta i spelet. Pratar. Piraten, är du sugen på lite action? Admin i spelklockors. Nice. Välkommen hit. Kul att ha det här. I'll take care of your Morkon problem. And how are you gonna do that? You're sick. I'm going to need your help against these invaders. It's pointless for you to waste your energy on trivial skirmishes. A couple of Morkon bloodhounds won't be able to stop me.
Very well. I'll gather my men and prepare for a retreat. But be careful. Those animals will do anything to get their hands on Alexit. You just level up. Open your adjutor. Okej. Då ska vi kolla hur levelsystemet ser ut. I'll kill you if anything happens to him. Jag står precis bredvid dig. Cunning. Social skills, certain abilities. Outlaws, it increases chem capacity. Depending on your faction, increasing intelligence permanently increases mana or psi power and unlocks new abilities. Improving increases ranged damage and constitution förklarar sig själv. Mer HP, styrka. Jag tycker att vi väntar. Vi sparar vårt poäng och så ser vi vad vi gör. Ron Lund, tack så jättemycket för din subscription. Nice. My head. Oh wow. Det händer någonting med oss. I still have a long, painful road ahead. Swedish Gamer 83, välkommen hit. Hur är läget? Verkar spelet bra? Ska själv lira det imorgon. Jo, men alltså... Har du spelat ettan? Är det din typ av spel? Jag tycker absolut det verkar intressant. Jag tror det kan vara kul. Vi har bara precis börjat. Det är väldigt mycket snack och filmer nu i början. Och så lotar jag loss hårt här. Så jag känner att vi har liksom inte riktigt börjat spela på riktigt än. De kan vi inte förstöra. Okej, det är lite synd. Men vi kan alltid... kolla där uppe. Ligger runt vid vårt jetpack. Glömde bort att det hade Prime. Det är ju lika bra att använda om du har Prime, eller hur? Ska jag se om jag klarar det här hoppet och rädda det med jetpack? Vill ni se mig försöka? Provade ettan för någon dag sedan, men bara lite. Men jag älskar RPG. Om du älskar RPG så hjälper det definitivt. Jag älskar också RPG. Ja, det smidig jetpack ligger inne med. Ja, precis. Vi har precis fått den. Vi hoppar och ser. Tack så mycket Swedish Gamer för din follow och för subscription. Tack så jättemycket. Jag känner att för det får jag hoppa. Nu kör vi. Jo då. Det där kommer ju lösa många saker. Drabak. Is everything okay? And then Morkons overran us. I thought we were screwed. You survived. Yeah, by the skin of my sack. I gotta be more careful in the future. Kaya ordered us to drink less, stay sharp. 1 second of carelessness, boom! Dead. Good luck. Thanks. Okej. Kul. Finns det något mäktigare när man fick tag på jetpacken i Star Wars Shadows of the Empire? Det var rätt så mäktigt. Good times. Alltså det verkar som att man bara kan gå runt själv och liksom plocka och lota som man vill. Berserker yxa. Den kommer ju... Säger de stopp där till oss? Eller säger de bara det till... Alltså ingen försöker ju stoppa mig. Så jag känner att om det är gratis... Om det är gratis föremål så kommer vi ta dem med oss. Eller hur? Var ju med FPS-spelare, men CS, PUBG, EFT gjorde bort sig och sen kom pandemin och jobbet tog all tid. Blev lite Rocket League då. Åh, det är kul. Jag har kört en del Rocket League själv. Karantän i november så kommer jag tillbaka till Guild Wars 2 och nu är det fast i MMORPG. Okej, är det fortfarande Guild Wars som gäller? Körde ettan i ett par 100 timmar. Vad jag ser initiellt är att ettan såg betydligt bättre ut grafiskt. Ja, jag har kommenterat lite på det att jag är inte jätteimponerad av grafiken hittills. Välkommen hit, Gronbjugg. I see. Neat summary. Vad säger ni? Vi slänger väl på den här yxan istället. No, just can't do that yet. Och vi får svaga.
Vi får svaga för att använda yxan. Pinsamt. Ouch. Det gick sådär. Uh-oh. Fuck! Ja. Oh! Kolla där. Vi hänger oss där en stund och så kan den ladda upp i lugn och ro. Det där var väl snyggt? Jag tror inte man fick röra något i ettan. Jag tror de blev sura på en. Konstigt att de tar ett steg bakåt. Ja. Jag tycker ändå jag kör på hyfsat höga inställningar. Vi kan ta en titt här. Jag vet inte om post och after effects kommer göra så mycket skillnad, men jag körde mesta på high. Jag sänkte skuggorna lite. För att jag var rädd vad som skulle hända med streamen samtidigt. Men vi kan prova dra igång allt lite om du vill. Så kanske vi får lite annan... Det blir inte så mycket bättre, eller hur? Eller vad säger du? Röstskådisen låter inte samma. Jag har faktiskt inte tänkt på det. Eller jag tänkte så här. Han låter lite konstigt. Det kanske inte är samma. Du kanske har rätt. Okej. Låt oss gå och döda lite bloodhounds. Jag gör en marker på kartan och kollar liksom. Vi ska fortsätta norrut. Så vi gör det. Jag känner att vi behöver lite action. Det har varit lite... Alltså, spelet hade först skitfräcka introfilmer. Och man blev taggad. Och sen blev det något segt. Eller vad säger ni? Vad betyder den röda pricken här förresten? Ingen aning. Sen blev det något segt. Tre pilar kvar. Åh nej, klippte ni det? Alla mina misstag. De kommer dokumenteras ännu mer nu när vi får lite fler moderatorer som är här och hjälper till. Kan vi... Råtta. Destruction increased. Åh, vänta, var det elakt att döda dem? Tydligen, nu var vi onda när vi dödade råttor. Oops. 60 FPS är minimum egentligen. Det rycker rätt bra. Ja, visst rycker det rätt så mycket. Vill ni att vi ska gå in och nörda och tweaka lite i grafikinställningarna? Snabbgooglar så är det samma skådis. Han kanske bara har valt en annan approach. Nörda. Nej, men anledningen varför jag inte har V-sync på är för att jag kör den där nya skärmsynken. Men vi kan prova dra igång den också. Jag tänker att om vi ändrar tillbaka lite i grafiken. Och vilken stor skillnad det blir då på omgivningen. Om vi provar pilla lite här. Så alltså, skuggor brukar ju vara det som stjäl mycket. Till exempel. Render range. Vi behöver ju, den är kanske lagom där. Vi kanske kör medium där. Har vi bytt upplösning? Va? Nej, det har vi inte gjort. Vi har en del stutter fortfarande, eller hur? Vad säger ni? Läste lite om benchmark och för att få det runt 70 fps så krävs en 3080. Kanske värt att sänka till 1080p. Sänka upplösningen för att vara lite snäll. Vi kan definitivt prova det. Det kan vara att det kommer att se konstigt ut på OBS en liten stund, men det kan jag fixa. Men vi kan absolut prova sänka upplösningen och se om spelet blir gladare. Då måste jag ju bara se till att sträcka ut över min skärm också. Så någonting.
Kan jag ändå få det. Nu kan jag inte köra det i borderless längre. Men vi kör. Så. Ring inte herr Johansson Sundelius med tekniken bara. Jag ska låta bli att göra det. Ska vi se vad spelet säger nu, mina vänner. Det kanske blir lite mjukare upplevelse. Ser ni någon skillnad? Kanske faktiskt lite, tycker jag nog. Kommer den här anfalla mig? Yes. Den är rätt tung. Slut på stamina. Kan man göra en hopp-jetpacket här? Nej, man har... Jo, kolla. Jaha. Nej, man kan inte göra något skuld med det. Ringsundels bra för ljud. Okej, bra att ni tycker att det ser bättre ut nu. Om ni är nöjda så är jag nöjd. Jag tror också det är skillnaden vad ni ser på genom streamen och vad jag ser på... Borde inte refresh-raten ändras också? Den ska väl ändras efter min skärm egentligen. Och inte efter vad ni ser i OBS. Vi fortsätter gå med det här uppdraget. De här Bloodhounds, man ska inte bli missledd av deras namn för att de är ju människor. 60 härskärm, finns det? Nej. Jag bara menar att det kommer väl ändå på, det påverkas ju av hur inställningarna rendrar streamen till er. Det är kanske bara en my. Twitch skönaste dialekt efter Uber är live. Tjena Länk, hur är läget? God kväll, god kväll. Tror ni att vi kan prata med dem och bli kompisar eller är det fight som gäller? Hallå? That's close enough, shithead. Kan prata med dem. A Morcon patrol? And it looks like you made a good score. That's our fucking business. Hey, those berserkers from the World Heart in the West didn't send you, did they? Because if so, you better understand that those assholes attacked first. We was just defending ourselves. In the name of Ravak. Yeah. So they lost some people, what can I say? They shouldn't have fucked with us. Well, shit happens. Sur snubbe. Elden Ring trött efter mängder av bossar. Är det en ny sorts trött, Länk? Hur går det? Take a breath. I don't want any trouble. First you get in my face, then you want to back down? Spineless piece of shit. Oh, wow. If I were you, I'd turn around and get the fuck out of here, right now. Otherwise, we're gonna teach you about pain. Jädrar vad de är kaxiga. Vad säger ni? Ska vi... Ska vi slåss? Det känns jäkligt risky. De är många. Men... Drop your weapon. Good. I don't have time for this. Ska vi köra? Läx upp dem. Oj, jävlar vad min HP är låg. Woo! Drick, Wakkaah! Drick! Drick något gott! Drick något gott så du kan läka! Ouch! De är så många. Är detta nya Elden Ring? Är detta in din ring? Läderfetischbunkare for the win. En sån stil får det bli efter Ryssland är klar med sitt kärnvapenkrig. Ja, den stilen är väl tjusig, snusmumriken. Spring in med ett järnrör. Ja, det där var... kanske lite tidigt för en sådan fight. Ska vi ta en titt på vad logg...
Billy Idol is playing a concert in the Caracas Amphitheater. It will be fun to check it out. Kan vi markera allt på kartan eller bara en grej i taget? Det är kul att Billy Idol finns i spelet just nu. Jag trodde det skulle vara det lättaste, men det är kanske den här vi ska plocka först. Vi kollar var den här In Danger-questen ligger. Alltså jag tror nu det är meningen att vi ska... Okej. Highlight. Vi rör oss hit först. Sockerconny, klassiker. Torkel. Känner ni till Torkel Barbaren? De här 80-tals rollspelsböckerna. Nu ska vi fokusera på spelet igen dock. Ja, men jag fick ju rätt så bra stryk där får man väl säga. Det är väl nyttigt att få det ibland i spel. Då har man ju lärt sig av Elden Ring. Hej Kristallkrona! Hur står det till? Du har son! Du har son. Det finns ingen indikation på level area vid quest. Nej, det verkar inte som att det finns något sånt där. Men det är kanske rätt skönt, tycker jag också. Att man kan gå och göra en svår quest och riskera att bli spärrad. Is it true the Morcons are bad people, Father? Where did you hear that? Mother says they invaded our camp at the World Heart and killed lots of us. It was really horrible. Why are the Morcons doing this? It's hard to explain. I don't get it. Only bad people would do something like that. Wouldn't they? Allting är bra med mig, tack Kristallkrona. Jag är också trött. Om jag ska vara ärlig, min lilla dotter hon är förkyld, så det har inte blivit många timmar sömn i natt. Jag har varit så ledsen. Men förutom det så är det bra. Det är jättekonstigt för att jag har varit utan min son länge och han har sagt trott att jag varit död. Och det första sonen säger man kommer: pappa, är de här dumma? Han reagerar inte på att det är tillbaka eller någonting. We'll make sure nothing like that happens. Nu ska vi kolla hur bra eller dålig min parenting är. Mina föräldrar förmågor. But people shouldn't do things like that to each other. No, of course not. It was a small group. I'm sure not all Morcons are like that. You mean those weren't real Morcons? They were, but I think they attacked the World Heart because they were bad people, not because they were Morcons. You're right, Father. It's hard to explain. Han är alltså en katt. Bryr sig inte om du är hemma eller ej. Det verkar som det, eller hur? Musiken låter exakt som temat till Jönselinge. Jag förstår vad du menar. Lite den viben, ja. What are you up to? Mother says I have to wait here until she finishes her work. But she's taking so long. Can't we go somewhere else? It's probably for the best. You're not safe out here. Wait here. I'll take care of it. Yeah, wait. That's all I ever do around here. You have to let Askar know we're leaving too. Or we might Ska get vi ta ett snack med Askar? Vad säger ni? Jax, glad you're here. Kaya and the little one were worried. How's my son? Doing pretty well, considering recent events. But it's too much for a boy his age. He shouldn't even be here. Well, his mother wanted him with her. These last few days have been something else. Turbulent times we live in. Daniel, tack så mycket för att du gav iväg en sub till Kristallkrona. Och Foxika, tack för din follow. Välkommen hit. Hur står det till med dig ikväll? Kaya left you in charge of our child? She did, and I consider it an honor. I know you're both busy.
And I see no signs of that changing anytime soon. Jag förstår det, Daniel. Jag och Kristallkrona har faktiskt chattat lite idag. Och lärt känna varandra lite. Pratat lite i Elder Scrolls Online. I'm taking the boy to the Bastion. Kaya and I think it's the best thing for him, given the circumstances. Won't hear me complaining. Means you're responsible for the boy from here on out. The Bastion is in the north, right? The ruins where that Dawkins fella lives? Seems like everybody but me knows who the old man is and what he's up to. Well, you've clearly been out of town for quite some time. Clearly. I'll head out to the Bastion right away then. Gotta get the place ready. I'll see you there. Watch yourself out. Nu när jag har förstått att det finns en FZ-guild så har jag ju varit tvungen att gå in och borsta av min Dexterity Warden. Kallad Wakkaah, som alla mina spelkaraktärer gör nu för tiden. Jag blir lite pirrig på att gå in i spelet igen faktiskt. Månad 2 redan, attackmark, din legend. Du har varit subscribed från starten. Sen vi satt igång med det här projektet. Som hittills har varit riktigt kul. Plocka på oss lite bra grejer. Oj, en teckning som vår son har gjort. Det var väl gulligt. En leksak. Tar vi vår... Men det är väl bra att vi packar ihop vår sons. Move the lockpick right and left to set the correct position of the bolts. Och detta kommer jag ihåg. Lockpick-systemet från tidigare. Jag vet inte hur jag gjorde det, men det blev rätt av någon anledning. Helt seriöst, jag har ingen aning. Jag har ingen aning hur jag lyckades låsa upp den. Jag bara rörde på musen och så hände det av sig själv. Det var inte skills, det var... Ja. Lite kasttak på den här byggnaden. Har du många karaktärer? Vi ska inte gå in och prata ESO nu, för nu ska vi prata om Elex 2 ikväll. Men jag måste ändå fråga. Vad har du för main-karaktärer? Jag måste ju få fråga lite. Nu när du är här, Kristallkrona. Frågan är nu, ska jag nu ta med min son och gå? Det där var det sista jag väntade med. Ett jetpack. Japp, man har den här härliga jet. Det hade man i ettan också. Här är massor av mat. Vi får laga lite mat till vår son. Svampar. Det blir alla barn glada för, eller hur? Kött och svamp. Pappa, vad blir det till mat idag? Det blir kött och det blir svamp. Men det hade vi igår. Det blir kött och det blir svamp. Okej, pappa. Jag vet inte, jag har ingen aning. Det är ungefär så. Man vaknar på morgonen, Wakkaah. Man har ingen aning vart man är. Men det löser sig ändå. Det brukar lösa sig ändå. 13 stycken. Min main and healer. Nice. Come with me. I'll get you out of here. Really? I don't have to wait anymore? I'll take you to the Bastion. Oh, I've always wanted to go there. Asker says there's ghosts. Really? That's what he tells you. We'll talk about this later. Okay. I love ghosts. Come on. You've got to go now. Har vi någon i chatten som har kört ettan? Det där är spännande med den där bron där borta. Men nej, det är precis där deras läger är. Du har väl kört det sen släpp också. Isak Hammaren, vad syftar du på? Where have you been all this time? I'm not sure I should tell you. Oh, come on. Vänta, har pojken en jetpack också? I was unconscious, so I couldn't come see you. Unconscious? Really? Like when all the lights go out and everything? That's right. Wow.
anxious. If there were these, come on. We gotta keep moving. Jag har kört en del ESO bara för kanske ett halvår sedan skulle jag gissa. Var senast. Det kommer och går. Thumper. Kolla. Kidden har en egen liten jetpack som han hoppar runt med. Jag vet inte om det känns som en säker leksak för ett barn, men kanske i denna världen så är det liksom det som gäller. No. Vi är inte starka nog. Vi hittar så coola vapen och så kan vi inte använda dem än. I don't want you to worry. Really? I'm the son of the biggest God kväll, Roll. Hur är läget? Worry me? Yeah, well, the less you know, the less you have to worry about. Come on. Jag tänker att vi tar genväg. Vi går liksom rakt mot punkten. Om den lilla pojken ändå har en sån här jetpack som oss, då ska vi väl liksom flyga lite ihop. Årets julklapp 2022. Jetpack för små barn. Från 6 månader och uppåt. För när du kan krypa så kan du börja använda den. God kväll, ute på resande fot, men måste ju dyka in här och kolla hur det går. Kul att se det går snus som alltid. Jag ser att du har ett sånt där tjusigt moderatorsvärd vid ditt namn. Så därför ber jag alla att välkomna gårdsnus bland våra moderatorer. För ett tag sedan så la vi upp ett inlägg på FZ.se. Och jag kunde gjort en specialattack där som jag missade tydligen. Oj, så gör när man tittar i chatten samtidigt som man ska försöka slåss. För ett tag sedan la vi upp ett inlägg på FZ att vi letade efter lite moderatorer. Och ikväll har vi flera stycken av dem här. Och det är jättekul att det är så många som vill vara med och hjälpa och göra det nice för vårt community på det sättet. Vi har Joel, vi har vi har Joel, vi har Gårdsnus, vi har Lärb. Det är några stycken som har börjat haka på moderatortjänsten. Det här kommer gå lätt när man har spelat Elden Ring. Precis. Ja, men jag tycker ändå det är kul. Det är lite kraft i fienderna. Hopp, nu var det en annan sorts fiende denna gången. Eller tog vi en annan väg? Jag undrar också, håller pojken sig borta när man slåss? Eller så han bara tittar på, eller hjälper han till, eller... Den där power attack var ju riktigt nice. Och som jag förstår det så tappar fienden också stamina. Och när den tappar stamina trillar den ihop. Wow. Det är kanske inte meningen att jag ska ta den där genvägen. Why won't you tell me what happened to you? Det ser ut som... Ni vill att vi ska ha en death counter i detta spelet också. Really? I'm the son of the biggest devil in the world. Ska vi försöka en sista gång på genvägen? Jag känner att vi gör det. Vi har en counter, men den är dedikerad till Elden Ring just nu. Så jag kommer inte ändra den för att vi vill ha vår totala dödsfall i Elden Ring, känner jag ändå. Detta känns just nu svårare än Elden Ring, roligt nog. Det här hade dödsskalle på sitt emblem. Det är kanske korkat att gå det hållet då. Vi tar en liten omväg då. Kristallkrona. Det är bara moderatorer som får lov att länka. Men jag vet ju vem du är och jag vet att vi litar på dig och att du är en FZ-legend. Så jag ger dig moderatorbehörighet här. Det betyder inte att du behöver moderera om du inte vill. Men nu kan du skicka länken. Prova igen. Det känns liksom konstigt. Ibland känns det som någon form av Fallout.
alltså som någon form av Fallout-referens i spelet. Återigen hade ingen aning om vad jag gjorde. Men vi hittade en luva. Och en warhammer, en krigshammare. Det är synd att vi återigen inte är starka nog för att använda någonting av det. Men luvan kanske vi kan ha i alla fall. Så. I'll ask Mother about what happened to you. She'll tell me. Fine. I guess it's better if I tell you myself. Yeah? You see, we're under attack. Lockpick master. No, they're these... Är detta spelet Open World som du spelar? Jag tror det är Open World, ja. Oh, I know about that. Ettan var det, så att det känns som att det bör vara det. Not far enough. Jag behöver verkligen bättre vapen. Ettan var kul på Ultra Hard. Ser ut som att det håller samma svårighetsgrad. Hold special attack. What was I saying again? Not far enough. I had to fight some and they hurt me. Really? Yeah. They left me behind, but... Well, I haven't been myself for a few days. Cool. Oh yeah, real cool. Ska vi kolla igen på mina lockpick skills? Är ni redo? No. Nej, vi har för låg skill. Men spelet har väl sett hur duktig jag är på lockpicking. Vi hittar mycket grejer nu. Jag bara plockar upp allting skamlöst. Som den looten jag är. Njut av din lurk, kristallkrona. Tror ni vi kan flyga hela vägen upp här? Nej, det kommer vi inte kunna göra. Det kommer bli död om vi gör det. Man ska alltid stjäla allt i spel. Vi vet ju inte om vi kommer behöva det liksom. Vad ska vi döpa den här fienden till? Den ska vara jobbig och en liten racka. Vi kallar den Annoying Critter. Där har vi det. Ska vi inte hitta på något coolt fantasy? Nej. Inga coola fantasy-namn här. Folk är trötta på det. De säger det hela tiden. Vi döper han till vad han är istället. Annoying Critter. Så är det tydligt. Då vet man vilken sorts fiender man ska möta. Och döda alla. Ni är så råa ibland i chatten. Ni vill mest att jag ska köra sådana där riktigt brutala, kallblodiga playthroughs. Yeah. These invaders, why are they here? What do they want? Well, nobody really knows yet. They haven't told us. But, seeing how things are going, we'll find out soon enough. And I don't think we're gonna like it. But you and Mother will look after everyone, won't you? That's why I have to make sure you're safe first. Then we'll have to find out exactly what we're up against. All right, enough questions. We have to keep moving. Yes, Father. Jag tycker ändå det är lite fint nu när han måste liksom förklara för sin son. Man går runt tillsammans och pratar. Jag tycker det är liksom... Det är så många bra idéer som jag pratar om lite. Det är rätt så många bra idéer, men det är inte alltid 100% genomfört. Och det kan man redan märka nu. Och det var saker som man märkte i ettan också. Så man kanske hade hoppats att detta hade de kunnat slita lite, eller slipa lite på. Daniel, jag ska krama så många jag kan, jag lovar det. Järnrörsbob med andra ord, Wakkaah. Det är så han kallas för. Som i Dying Light 2. Där man oftast lotar alla, förutom på natten, där man blir jagad och håller på att visa i byxorna. Isak Hammaren, är inte Dying Light 2 ett underbart spel? Jag tyckte det var riktigt kul att köra mycket Dying Light 2 här på FZ. Och jag har spelat det off-stream också. Och tyckte att det var riktigt bra. Och jag är positivt överraskad hur rörande alla quester var. Världen var så mycket mer levande. Alltså, första spelet var jättekul. Jag älskade Dying Light 1 också, men det var verkligen levande på ett annat sätt i det senaste spelet. Dax. Yeah, okay.
Du kunde slipa fiendenamnen lite. Det är kanske med mening. De har gjort ett artistiskt val. Det är väldigt snyggt gjort med ljuset när man går från inomhus till utomhus så man blir lite bländad en stund. Alltså det finns liksom vissa grafiska saker som är jättebra och sen finns det vissa grafiska saker som bara är va? Om vi kollar ut här nu. Detta ser ju hur coolt och snyggt ut som helst. Det har sina moments, men det är lite ojämnt. Balder. Good to see so many people joining the cause. Everyone says this whole thing would fall apart without you. You'd get by. Yeah, maybe. But it's sure gonna be easier with you. Anyway, welcome to the Bastion. Jag skulle vilja prata om en sak lite kort, så om ni lurkar får ni gärna höra upp en stund. Så att jag kan få uppmärksamhet ordentligt. Imorgon kommer vi lägga till en extra stream på grund av den pågående situationen i världen. Miriam kommer att spela This War of Mine av en polsk studio som just nu har spelet på rea och ger alla vinster 100% till att stötta krigsoffren i Ukraina. Eller från Ukraina. Och i Ukraina. Så imorgon klockan 8 blir det en extra stream med This War of Mine med Miriam. Och jag tycker definitivt ni ska alla vara där. Om ni tycker att spelet verkar det minsta lilla bra, och om ni har pengarna, tycker att ni ska köpa det. För då får ni ett coolt spel och pengarna går till en väldigt viktig sak. Så det skulle jag vilja säga. Tack för er tid. Nu spelar vi vidare. Jag vet inte om det bara är på Steam som det här gäller. Ska jag helt ärligt säga. Men det kanske vi kan få svar på i chatten. Någon som kan googla lite snabbt. That was fun. I wish we could spend more time together. Well, you know, I have to... Yeah, I know. You have lots to do. But still, it would be really great if you came to visit sometime. Stick with Asker. He'll look after you while I'm gone. I'm gonna take a look around. Maybe I could find traces of the spirits Asker was talking about. Jag ser här i chatten också att Good Old Games matchar. Toppen. Alla sådana här initiativ tycker jag är jättebra och viktiga. Var det min karaktär som skrek så precis, eller var det någon här inne? Jag tänker vi får nu gå in och kolla det här läget om vår son ska bo här. Nu kommer den där Jönssonligan-style-sången igen. Hörde ni det? Jag tycker den är rätt nice, men det påminner verkligen om Jönssonligan. Tack Jimbo och tack Joel. Good to see you, Jax. Have you thought about what you want to do next? No. I'm still deciding what I'm going to do with you first, Dawkins. So you know. Hur hårda tycker ni vi ska vara? Det här alternativet längst ner. That's right, and I'm just about ready to stick my gun down your throat. Ska vi hota honom med lite sådant? Eller vet ni vad? Jag låter er bestämma. Och då kan jag också få chansen att snabbt springa och kissa. Så vi kommer köra en omröstning på 1 minut. Ni bestämmer vad jag ska säga. Jag kommer kalla alternativen för 1, 2 och 3. För att rösta så drar ni ner omröstningen av toppen av chatten. Vi ses om 1 minut.
Sådär. Hota vann, ser det ut som. Eller 50-50. 50%. Jag får väl hota då. Chatten vaknade i morse och valde våld. Låter som det, eller hur? Sägs att ryska marinkårsar har gjort myteri på en av flera fartyg. Intressant attackmack. Just words would be empty without a meaningful act, though, and the timing is crucial. So the act is as follows. For the next 7 days, all profits of this war of mine. Precis. Isak Hammaren, tack för ännu mer information. Nu hotar vi i spelet. Är ni redo? That's right. And I'm just about ready to stick my gun down your throat. Why didn't you just tell me who you were from the start? I thought it might be confusing, and I knew you had some personal business to deal with first. But now that you're done, we can finally start our work. The Skyans have a considerable head start, so we don't have much time. Why the hell should I get mixed up in any of this? You have no other choice, Jax. You won't be able to get rid of that alien infection without my help. And besides, how long is it since you had a good dose of Elex or mana? You don't have enough strength or magic to fight, and the infection is only making it worse. I'm the only one who can save you. I know more about this kind of disease than anyone else. Så vårt liv vilar nu i vår största fiendes händer. Nack Seb, spelet verkar kul men lite klumpigt hittills. Vad säger ni i chatten? Hur känner ni inför det? Jag tycker ändå att om man gillade ettan så ska man ju definitivt ta en titt på tvåan. Om man är någon som gillar ett spännande rollspel och kan liksom stå ut med att det är mindre studio som har gjort att det finns lite klumpiga grejer och vill ha något annorlunda, så tycker jag fortfarande också det är definitivt ett spel man vill spela. Vi ska kolla vidare lite. Det känns fortfarande som att vi liksom är i början av spelet lite. Vi kör den här sista. So you're resorting to blackmail? I should just kill you right now. Eftersom jag ville att jag skulle spela aggressivt. That wouldn't be very wise. Let me start by explaining exactly what's happening to you. The Skyanids that bit you are highly enhanced with a purple substance not unlike our blue Elex. That's why I've taken to calling it Dark Elex. Oh, Dark Elex. The whole thing is rather confusing, but both our blue Elex and this new purple stuff have a few things in common. They both come from a different world. And they can both cause terrible mutations while also unleashing incredible powers. But this Dark Elex is more like a disease. It's highly infectious, and once it finds a suitable host, it replicates at a rapid rate. Det verkar som att det är precis så, Paragon och Renegade-nivå. Det verkar som att det finns, de kallar det för destruction. Så antingen så står det decrease eller increase destruction. Så det är väl liksom olika sätt man kan spela det på. Är det så att ni tycker att jag ska köra en Renegade-style nu när jag spelar? Ska vi vara riktigt badass? You have a lot of explaining to do. You sent a signal into space when you were still the hybrid. And then this strange object appears in the sky. Just what the hell did you do? You have to understand, although I still remember much of my time as the hybrid, many of the machine's thoughts and memories were wiped out. But it appears the hybrid opened a wormhole near Magellan not long before its encounter with you. A what? A wormhole. A phenomenon capable of bridging time and space. And clearly our unwanted visitors used it to get here. Right. And I guess them attacking us now is just pure coincidence. I understand why you're angry. I would be skeptical too, but I'm afraid that's all I can tell you. I ask myself these questions every damn day, believe me. But those memories are gone. The hybrid machine is a thing of the past, and there's nothing I can do about it. We have to look forward. Try to figure it all out before the Skyans overwhelm us. Vi tvingas att samarbeta med vår värsta fiende någonsin som vi trodde att vi dödade i slutet av ettan.
Skyans. Did you come up with the name? The alien invaders gave it to themselves. I was able to intercept some of their transmissions, which is how I know they're getting ready for the next phase of their invasion. You can understand them? It's not difficult. I've spent many lifetimes in the pursuit of scientific knowledge. And the language of science and mathematical algorithms is universal. The Skyans are no exception. How did you escape the hybrid's machine? When you defeated that pathetic hybrid form, the logical part of the machine was destroyed. And that's when Dr. Adam Charles Dawkins started coming back. Okay. Eventually, I managed to open the capsule I was stuck in. But it was a few weeks before I could move properly or use my muscles again. Can't say I'm quite my old self yet. But at least I'm free of the machine's destructive thoughts. And that's good enough for now. Hänger ni med på detta? Så den här människan som liksom har varit vår mortal enemy. Han var egentligen inte själv ond, eller det påstår han i vart fall. Det var maskinen som styrde honom. Så han var liksom övertagen av någon annan. Och nu är han sig själv. Bara en forskare. Vi får se var vi har honom. All right. If you know so much about these Skyans, tell me how to stop them. They've come with a huge number of warriors and creatures to take over our planet. Harness it for their own use. Why don't you tell me something I don't know? Their formers are already operational. They're using them to pump dark Elex into the ground. That makes the areas around these formers extremely dangerous. I wouldn't recommend approaching them without the best equipment possible and a substantial military force. Get to the point. In the end, that's what it boils down to. Military force. Så det verkar som att de vill ändra hela världen liksom. Strong allies who will support our cause. If we are to stand a chance against the overwhelming strength of the Skyans, the sixth power will have to become the greatest human military force in history. That's the best you can come up with? Brute force and military power? That's only the beginning. We have a lot of work ahead of us, Jax. First, the Bastion is going to need improvements if it's going to house a growing army. And we can't lose sight of the movements of enemy troops and their Skyanid creatures. If we see them making any significant advances anywhere, we'll have to intervene immediately. And of course, the first thing we need is a suitable faction we can form an alliance with. Kul med lite svenskägda spel, by the way. Embracer group for the win. Eller hur, Naxeb? Och kul att se det här. Det är första gången du är här på en livestream. Eller det är första gången du skriver i vart fall. Jag tror inte jag har sett ditt namn innan. Låt oss prata om vår... When are you going to do something about my infection? I'm already working on it. The study of dark Elex is at the top of my agenda. We still have time. I don't believe you're going to mutate into a Skyanid creature anytime soon. And you have a strong will. If dark Elex works anything like the blue substance we know, you stand a good chance. Don't fuck with me. I don't want this thing to kill me just because you want to play war. Look, it's going to take time. I need peace and quiet to conduct my research. In the meantime, you need to prepare for the coming battles with the Skyans. Okay. Let's say I start looking for an ally to join your sixth power. There are so many feuds. All the factions in Magellan are at each other's throats. Så det verkar som att de har kvar alla olika fraktioner som finns sedan tidigare spel. Kul. Stronger than theirs. So speak to the leaders of each faction. Find out who would make the best and strongest ally. Join them, poach their warriors, or, I don't know, capture their commanding officers. I don't care how you do it. Just do whatever it takes to make the Bastion as powerful as it can be. And get moving. The enemy is practically on our doorstep. Isa kammaren, ingen anledning att kommentera på tittare. Tittare kommer och går som de vill.
man ska vara här för att man tycker det är kul. Why would any faction want to join forces with us? The only way we can stop the Skyans' advance is with an iron will and an army of fearless warriors. But all these factions have been fighting each other as long as they can remember, so the only solution is a new central power, one that has complete autonomy and independence. As soon as the others see that humanity stands a chance against the invaders, they'll join us. It's up to you to recruit them and train them, and find your old strength. You're the only one who can pull them out of their apathy and fear. You must prepare them for the coming war. They'll be fighting to stop the total extinction of humanity. Be their hero, be their leader, their last hope of salvation. Beast of Zakor. Don't call me that. It's ancient history. And it isn't true anymore. Beast of Zakor. Jag gillar det namnet. We'll talk about your fight with the hybrid, about what you did in the war against the Alps. You might be an outsider to them now, but they'll learn to trust you again. Det sjuka är att hela första spelet spenderar man som en utböling som kommer in och ska bli accepterad av de här grupperna. Och nu måste man göra exakt samma sak igen i 2:an. It's your willpower that saved us all from the hybrid. And you still have it, just as strong as it ever was. So go out there, convince them to fight with us against the Skyans, and do it before it's too late. Improvements for the Bastion? What kind of improvements exactly? Well, the first thing we need to do is clear the surrounding area of anything dangerous. We can't take the next step with those things hounding us all the time. Det är mycket snack nu i början, men vi får ju sätta oss in i spelet liksom. You're the expert in killing things. I'm sure you can handle it. About the military forces of the other factions. Kaya, the powerful Berserker mage, is gathering her troops in the borderlands of Tavar, ready to protect the land from potential dangers. The Berserkers were never particularly adept at foreign policy. Okay. However, we still can't say which faction would be most effective as an ally. We need to get more information about the other factions. Känns som man nog ska köra 1:an innan man börjar på detta. Hänger inte med alls. Time to check our progress. Snusmumbiken, jag ska se om jag kan uppdatera det lite. Well, the Bastion still isn't fortified well enough. First of all, we need to eliminate the beasts in the surrounding areas. Okay. I'll have to start thinking about who I want as comrades in arms. We still need more information on the other factions. I can either join one of them... Så här upprepar de questerna liksom. Yeah, I know. Things will be harder without the kind of training and equipment I can get from them. That's right. Just don't make me wait too long. The future of the world is at stake. Lab bench. I don't know enough about that. I need a recipe to brew a potion. Snusmumriken, hur kan jag ge den bra? Eller finns det någon i chatten som känner att de kan skriva en nice, snabb sammanfattning på 1:an? Skulle jag kunna få hjälp med det kanske? Eller sno en från någonstans på internet. Jag tror att det är meningen att om man är liksom, om man kör spelet 2:an från början och 2:an, om man har sett introvideon i början och liksom varit där verkligen från början så som vi har haft på streamen, då tror jag ändå att man kanske kan hänga med något. Men definitivt att de gör massor av kopplingar till 1:an liksom. Sen så är det också det här klassiska att nej, men vi har blivit utstötta, och så har man lite, vad heter det? Så har man lite minnesförlust och så vidare, så man måste minnas allting och komma tillbaka igen. Där har vi det. Isa-kammaren, tack så mycket. Tack också Joel för hjälpen. Toppen.
Jag gillar att det är så här öppet, men det blir också lite att man vandrar i blindo nu i början. Men vi kör på lite. Här står Askar och övar. Don't trouble yourself. I'll take care of everything. Okej. Så vi öppnar vår logg igen. Så har vi liksom mycket att göra. Spring cleaning. Vi ska döda annoying critters. Men ska vi inte köra det då? Den har vi redan börjat på, verkar det som. Så vi går ut och plockar ihjäl lite annoying critters, helt enkelt. Det är egentligen coola miljöer. Alltså det är en rätt cool värld de har byggt. Det är bara lite rörigt alltihopa. Det gör ni. Men jag tänker en stor del, eller det är liksom inte bara därför, men ändå en viktig del av de här FZ-streamen är att vi försöker ju liksom streama spel precis när de släpps, eller till och med innan de släpps. Så att ni ska få en chans att liksom se vad ni tycker. Är detta spelet någonting för mig eller inte? Kan jag putta dem utanför klippan? Det här är riktigt snyggt. Det verkar tyvärr inte som det. Oh. Jag hade tyckt det var skitcoolt om man kunde sparka ut honom utanför. Men det verkar tyvärr inte som det. Hoppa. En till av dem är döda. Han trillar ner där. Han får stanna där nere. Och alltid när vi streamar, och jag kan definitivt tala för mig själv men säkert för mina kollegor också, de andra streamers som vi har här på kanalen, det går alltid bra att säga: Wakkaah, kan du inte kolla hur detta funkar eller prova det, eller jag hade velat se dig använda ett sånt här vapen. Bara kör på om det är något speciellt som ni vill ta reda på tillsammans i spelet. Annoying creator, var är du? Jag ser en. Om det inte finns en gömd skatt bakom ett vattenfall i ett rollspel så blir jag besviken på rollspelet. Det måste alltid finnas något gömt bakom ett vattenfall i ett bra spel, eller hur? Det är liksom en referens som är så kliché, men om man inte har med det så är det någonting som saknas, eller hur? Fick jag ett helt nytt vapen? Alltså jag har ju tagit upp en del vapen, men jag kan inte använda någon av dem för jag är för svag för allihopa. Sen är det, den låter mig inte ta upp dem. Och jag tror, just nu så tror jag, för att jag kan ju öka lite här, men jag tror att spelet försöker visa en hur svag man är utan Elex eller mana i kroppen. Så jag tror de måste visa att vi måste modifiera våra gener. Vi måste antingen suga in magisk kraft eller på sån här psykisk techkraft i oss för att kunna liksom göra någon skillnad. Så jag tror det liksom är meningen som spelet vill att man ska liksom vara lite svag nu. Och sen så när man väl tar sig an de här krafterna så kan man känna att man börjar göra mer ont. Ja, det är ett gammalt rör som jag har. Ett gammalt järnrör som jag använder för att slåss med. Du har helt rätt. Nu är det här uppdraget färdigt. Spring cleaning. Som är en del av preparing the bastion. Så jag tycker att vi går upp, vi kör liksom, fortsätter det här uppdraget. Kör lite story, försöker liksom göra lite framsteg och se vart det leder. Och hopp. För när vi kollar på våra stats liksom, så har vi 10 i allting. Och alla vapen som jag har hittat, de kräver liksom 34 i styrka och sådär. Så att jag tror att det är verkligen överdrivet just för att man behöver ha den här boosten som vi kommer få så småningom.
Men vår jetpack är ju alltid fin i vart fall, eller hur? Var det på nedervåningen han fanns? Ja, ta lite käk, lite drycker. Alltså jag gillar ju jetpacken. Det är en väldigt skön känsla att flyga runt med det, måste jag ändå säga. Fler spel borde ha en bra jetpack. Kan vi komma överens om det idag? Fler spel med bra jetpack. Father, is it true you're going to rebuild the bastion? Can I come with you? I don't know if that's such a good idea. Oh, come on! I won't go wandering off. I promise. And what if we're attacked by wild animals? You'll take care of me. Come on, please. Okay, but do exactly what I tell you. Yeah. Ska vi ha med vår påg nu? Se hur det går. Stay close behind me, okay? Don't get too close to the formers or their creatures until you've regained enough of your strength. Men kan du ge mig lite av din magiska medicin då så jag blir starkare, tack? No one else has your skills or your ability to... Kan vi lämna in det här uppdraget hos honom nu? The area around the bastion should be safe enough now. Good. Nej, Bastion är den här borgen. Och den har liksom innan varit ett viktigt läger för de som heter Berserkers. Så nu bygger vi om den och ska göra väl detta till liksom ett bra bas. But maybe he can be persuaded to do it now anyway. It would be a huge step forward. I believe the old builder's name is Gardock. Let's see what I can do. Good. In the meantime, I'll continue studying your infection. It looks like we're ready to start organizing ourselves. We're both too busy to deal with everything that needs doing. And the more people we have here, the more we'll need a good leader. A commander who can keep all of our fighters under control. We can't let anarchy take root here. Or our little sixth power project will have failed before it's even begun. Vi har en commander redan. Vi kör på detta. I think I found our commander. Warlord Theog down at the World Heart. He'd be perfect for us. I'm just not sure he'll be willing to go along with your great plan. Hey, this is your plan as much as mine. I'd never be able to do it alone, and you know that. Where was I? Oh, right. We can't afford to lose you. No one else has your skills, or your ability to get things done. You sure know how to motivate people. Så vi tar med vår son helt enkelt bara. Vi behöver en handyman. Ska vi gå och snacka med vår handyman? Vår eventuella handyman. Ska vi se här var han är. Det är han som är där nere. Men det går ju fort. Gardock the handyman. Är ni redo? Tänker ni att det ska liksom vara en sån här stereotypisk i blåställ, lite skitig i bara överkropp? Kryper ner under vasken och fixar bastionen så vi har rinnande vatten. Definitivt att vi hoppar här. Oj, vänta. Såg att det var någonting där uppe. Jag tror faktiskt att jag vill gå upp och kolla igen. Det verkade vara någon form av rep som ser lite intressant ut. Typ en enterhake eller någonting. Jag tycker att spelet hittills är kul nog för att fortsätta spela. Jag är liksom inte helt mindblown. Jag är inte helt sådär wow-slagen av det. Att jag liksom tycker det är helt fantastiskt och inte kommer att kunna slita mig. Jag hade en pilbåge och pila. Ja, det blir också bra. Men jag tycker ändå att det har någonting. Jag är ändå nyfiken liksom på att se hur det kommer att utveckla sig. Vad säger ni som tittar? Är det någon som blir sugen på att skaffa spelet? Är det någon annan som vill veta hur det går? Är det någon som känner det absolut inte för mig? Oj. You live here? Do I live here?
What do you think? No, I just keep all my stuff here just for show. So some idiot passing by can take what he likes. Of course I live here, and you better get the hell out. So scram! Wow. Varmt mottagande. Det är lite småintressant ut, men det är alldeles för snålt för att köpa spel som bara är småintressanta. Jag fattar vad du menar. Och vi kan stjäla saker. Nu kan man stjäla saker tydligen. Men det ska vi inte göra, utan vi får väl prata med honom. Har du hamnat i Rick and Mortys garage? Jag har ju faktiskt en perfekt... jag har ju sån här fin Rick and Morty-tröja på mig idag faktiskt, så det passar ju. De är på ryggen också. Why are you still here? The old man said you were a constructor. Which old man? Adam? Yeah, Adam. Yeah, I was a constructor. I was the best damn builder in the fort during the Outlaws' time. I was the one who put up most of the palisades and iron shacks back then. But I haven't done that in a long time. Han var med Outlaws. Eller ska vi bara köra pang på nu så vi kan komma lite vidare i spelet. I could use some help. Oh yeah? And what's that got to do with me? I'll take whatever you're willing to share with me. Well, okay, if you insist. Show me what you got. En Rick and Morty referens här, på tal om det. Noveskar, tack så jättemycket för att ni follow och välkommen hit. Hur står det till med dig ikväll? Vi måste ju ta detta. Show me what you've got. I'm not just giving it away, remember? Det är verkligen Rick and Mortys garage vi har kommit till. Jag tycker det är sjukt kul. Här kan vi lära oss lite recept. Kul. Crafting har ändå liksom en betydelse, känns det som. So, what do you do here then? Vi får försöka övertyga honom om att hjälpa oss. Not that I'm planning on dying anytime soon. Thought I'd find some peace and quiet here, and wouldn't be bothered by piss ants like you. Oh wow. Like I was wrong. Oh wow. You used to run with the Outlaws? Yeah, but I'm through with them. When the Berserkers came in and took over the fort, it was the end of an era for me. That's when I knew it was time to disappear. No one's found me and pissed me off out here, so I stay in the ruins. They're my home now. Ska vi se om vi kan få med honom då. How much for you to get back to work and get the bastion up and running? You want me to fix up your old ruin? You're not playing with a full deck, are you? The mortar's loose, and don't get me started on the structure. You're lucky the place is still standing. Men kan du bara säga om du kan hjälpa oss eller inte? I've given up on being nice. Doesn't get you anything. I'd stay away from that place if I were you. Might fall down at any moment. I said how much? I said how much? I'm not impressed with your bullshit, so don't bother. The only thing that gets me out of bed is a good challenge. Well, the bastion would be a challenge, that's for sure. Not with that thing up there. The bastion is too dangerous. Working on that place would be suicide. Relocation isn't an option. What do you want from me? There's some unsavory types on their way here right now. They'll be looking for you too. Shit. All right. Let me think about it without you hovering over me, okay? Look, you're damn hard-headed. I can see that. Believe me. I know a thing or two about being hard-headed. Är det bara jag eller är Gardock en fantastisk karaktär? Jag säger så här att Gardock gör det här spelet 100% bättre. Jag vill vara hans bästis. Det gör inget att han mobbar mig. Det är precis som Rick and Morty. Jag vill ha honom som min bästis.
You want me to get you tools? I can get the job done one way or another, but I definitely need a decent bell hammer. This old thing, useless. Röstskådespeleriet är lite så. Ja, det är ju inte top notch voice actors, men karaktären i sig måste jag säga att jag tycker om. You could also check the heavy machine factories in the Northwest, maybe somewhere else. Basically, go anywhere in the old world where the big things were built. Okay. Take your time. I'm in no hurry. Ja. Ska vi gå och hämta hans verktyg då? Det är långt bort. Vi har lite olika förslag vart vi kan gå. Men jag tänker vi fortsätter norrut här och ser om vi kan plocka någonting där. Have you killed many people? Sånt frågar man inte sin far, Peg. Make trouble. I know it happens sometimes, but I don't want people to die. I get it. Ja. Just try to stay out of Alltså jag känner mer, vi har ju redan pratat om detta. Okay? Men jag känner verkligen ju mer jag spelar att jag tycker det finns skitcoola idéer här. Jag tycker det är en cool värld. Men det är återigen lite klumpigt genomfört allting. Det är inte som med många nya spel som släpps och känns ofärdiga. Det är inte att det känns inte ofärdigt, utan det är snart det känns som att många idéer borde ha fått lite mer kärlek och tid. De hade liksom bara behövt ha någon extra person på det, eller... Förstår ni vad jag menar? Opolerat. Ja. Kanske är det man vill kalla det. För jag tycker ändå det känns rätt så coolt. Oj, den här har en dödskalle. Ska vi försöka ändå? Jag tror inte jag kommer ha pilar till det. Vet ni var vi springer? Spring, Pog! Spring! Spring för ditt liv! Vet ni vad, vi får bara hoppas att pojken klarar sig. Han lär sig en läxa av det här. Han lär sig. Det är bra att han övar sig på att springa lite också. Dex is waiting. Okej, han får vänta där då. Jag har en hammare att hämta. Men kan jag få vila? Den fortsätter följa mig. Envisa fiender. Det tycker jag ändå är lite kul. Fiender som inte ger upp utan blod. När de väl är förbannade så där kommer en till, en råtta. Okej, råttan borde vi kunna fixa. Jag tycker det är kul att i världen redan nu när vi går runt, så känns det inte som att det finns ett låglevelområde och det finns ett höglevelområde, utan det är snarare att i världen så finns det farliga och mindre farliga fiender. Och när man träffar en farlig fiende så är det korkat att inte springa. Där har vi hammaren. Bell Hammer. Jag vet inte, vad tycker ni? Är ni sådana där som vill att nej, men det ska finnas ett område som liksom är på denna leveln så jag vet att när jag är där så är jag på rätt? Eller gillar ni också det där när man liksom kan möta väldigt kraftfulla fiender? Alltså jag gillar till exempel om man tar ett klassiskt fantasy-rollspel och om man liksom är i början och man är helt ny och så. Om man skulle träffa en mäktig drake, då vill jag ju att den dödar en direkt. Typ genom att titta på en. Interesting. Så Trix, tack så mycket för att du är här ikväll. Och för din fråga.
Vi har precis suttit och pratat om det, men jag pratar gärna lite till om det. Jag tycker att det har väldigt många coola element, men det känns lite rått, lite opolerat, lite klumpigt. Och det känns som att även om vi har spelat spelet nu i ungefär 2 timmar, så har jag inte helt grepp om det än. Det känns som att antingen... Oh wow. Det där var ju kul. Antingen så presenterar de spelet lite långsamt, eller så är det hur jag spelar. Men det känns som att... Why were you always gone? We hardly ever saw you. Jag har inte 100% koll på det riktigt än. Had my reasons. Mother always said you'd save the world. Really? She said that. So what have you been doing? Du beskriver till vad som hände nyss för mig i Elden Ring. En drake flög in från ingenstans och gjorde kebab av mig. Precis det. Precis så vill jag ha det. Cool. I bet they all listened to you, didn't they? Well, kinda. When I grow up, I want to be just like you. Åh. Han vill bli som sin pappa. Låter som ett stort spel. Jo, men jag tror nog det känns väldigt stort. Alltså om vi bara tittar på kartan. Och nu har vi inte rört oss i så stor del av det. Så ser du att det är en rätt så rejäl... Det är en massiv karta. Oh wow. Oh wow. Är Return to Camp. Jag vågar inte göra det för jag vet inte vilket camp det är den pratar om. Men det är verkligen... Varför skrek han så? Det är verkligen en massiv karta. Och då är ju den här jetpacken som vi har helt underbart. För att kunna ta sig fram. Värst vad han svär när han får slut på bränsle i sin jetpack. Den laddar ju om sig rätt så fort. Så han borde inte kanske tycka att det är så farligt. Vi har en... Okej, nu har vi en fast travel här i bastionen också. Det känns väldigt klokt att ha det. Och hopp. De pratar liksom att man ska återföra sin forna styrka. Det är ju man behöver dricka något magiskt elixir eller så. Jag vill egentligen bara komma dit så att vi kan få se vad som händer när vi liksom spelar som vanligt. När mekaniken inte bara är du är svag för det i början. I was hoping you wouldn't find one. By the looks of it, well, that's a really good hammer. Good work. Normally, this is where I'd agree to do the work, but... But what? I'm not saying yes, but I'll at least take a look at the bastion for you. In the meantime, find a good limestone pit. What? Well, the mortar in the walls of the bastion is crumbling and loose, but I already told you that. To get a decent mortar, we're gonna need a specific high percentage limestone. You're bound to find a stone pit somewhere around here. When you find the pit, bring me back some limestone. Then I'll take a closer look at the bastion for you. Oh wow. Många uppdrag här. Ska vi gå och hjälpa den här nya eventuella generalen istället? Kan vi teleportera oss därifrån ingenstans? Det kan vi. Det är lite Rick and Morty-känsla av karaktären i spelet. Xing Ding, vi har precis pratat om det. Har vi precis kommit in i Rick and Mortys garage. Just den där karaktären som vi träffade där. Så jag håller med dig 100%. Hur står det till med dig ikväll och välkommen hit. Det ramlar in i uppdrag i ganska snabb takt. Ja, det är sant. Det är sant. Vi pratade precis om det. What would you say if I offered you command of a larger troop at a permanent location? I'm a Berserker warlord. I have my responsibilities. You could help a lot of people. I help people here, too. I'm offering you a step up, the Elk. Okay, so? What troop are we talking about? Well,
it's not quite ready yet. Are we talking about something crooked here? I'm talking about the survival of humanity. The war against these mysterious invaders. So you're referring to the sixth power in the Bastion? You know about it? An old man came by here a few days ago. Adam, I think. He talked about it. Huh, I see. So it's not just foolish hearsay? Not if people like you and me play an active part. I see. I sense that you're interested. Verkar som man kanske hakar på ändå. Yeah. What the old man said was convincing. Sure. But I can't leave this place. The World Heart is of the highest priority. So find someone to replace you. Let me think. I know someone. Oh yeah, that guy at the fort. He owes me. His name's Brambart, a paladin. He's got big ideas about defending our territory. I know Brambart. Isn't he a little sluggish? Maybe. But when he hears what's on offer, the guard watch here would be like a sacred duty to him. Paladin Brambart spends most of his time... Corekeeper-demo till slut. Vad är Corekeeper? But he's a Vänta på Early Access. Vi har kommit... I'm sure. Vi har spelat i lite mer än 2 timmar. No. Can't touch them. They just float around and no one can beat them. Men det känns ändå som att vi verkligen bara är i början av spelet. Well, because they're not really there. You could see them, but that's all. Terraria fast mycket bättre i top-down 2D. Vad spännande. Vi går och pratar med den här snubben. Och ser om vi kan... det är Brambart. Var det inte... Nej, vänta. Vänta lite. Jo, vi ska prata med Brambart. Var det inte han som var full innan? Mining sandbox. Jag gillar crafting i vart fall. Om det är något speciellt du undrar om spelet så är det bara fråga, så ska jag svara så gott jag kan i vart fall. Kolla den dinosaurien. En raptor. Det där är alltid lite... Wow. Det verkar som att vi spelar Dark Souls. Helt plötsligt igen. Wow, det gick fort. De dödliga fienderna i detta spelet är verkligen väldigt, väldigt dödliga. Man ska bara springa. Den tittade på mig och sen var jag död. Nej, det där var nu lite tidigt roll, eller hur? Ja, och mina farliga genvägar alltså. Vi får ta en omväg. Jag skulle precis säga att jag är alltid lite dubbelt det här med att blanda in dinosaurer i fantasy eller science fiction. Har ni några åsikter om det? Oftast tycker jag att det känns lite cringe. Lite halvtvingat. Vi pratade om Elder Scrolls Online tidigare idag. Det finns ju de här Underworld-varelserna som ser precis ut som dinosaurier. Och jag tycker helt ärligt att det är lite småtöntigt. Oftast.
Det är kul med de där fallen som man kan göra. Det där är säkert en annan. Men ibland funkar det, ibland blir det coolt. Men ibland så bara känner jag bara... Ni har så många coola fantasymonster redan. Behöver ni verkligen blanda in dinosaurier också? I Horizon, eftersom det är setting i spelet också, jag tycker det är helt underbart i Horizon. Det är mer liksom i klassisk fantasy, när jag kan tycka att det kan bli lite konstigt. Av någon anledning, men att det finns ju liksom drakar och salamandrar och sånt. Men av någon anledning så krockar det för mig när det är en dinosaur också. Alltså jag tycker dinosaurier är skithäftiga, men det bara blir som att det bara funkar inte. Det är något som passar inte in i det universumet för mig av någon anledning. Kom igen. Perfekt. Man, remember how this place used to look? Yeah, a whole lot more desert. Seeing what we've made here makes me proud to be a berserker. Sorry for rambling on like that. Ja, men visst är det coolt med jetpacken, kristallkrona. Tell me, do you have any news from the border regions of Caracas? The Morcons attacked one of the world hearts there. Really? Oh boy, that's tough. Why are you so interested? We're wearing ourselves pretty thin in the inland of Tavar, in the coastal areas too. The way I see it, the real danger comes from outside. Not enough of us in Caracas. It'll be our undoing. Warlord Thialg needs. Ska vi se om denna questen blir lite lättare eller om han säger nej, då måste du hjälpa mig med detta först. Not sure I can help right now. I've got my own stuff to take care of. Precis, så då måste vi hjälpa honom med de grejerna först. We should take better care of Caracas. Yeah, but you know what? I owe Thialg a favor anyway. My work here can wait. Time to lend the old guy a hand. Sounds good to me. Yeah, but I better get going before someone else tries to give me another job. If you get to his world heart before me, tell Thialg I'm on my way. See you soon. Yes, på lördag streamar vi Valheim, kristallkrona. Det är faktiskt så att jag startar upp en dedikerad server. En dedikerad Valheim-server till FZ. Så alla som är medlemmar i FZ kommer få tillgång till IP och lösenord om de vill. Och så kan man gå in där och bygga sitt hus, skapa sin bas och gå och äventyra tillsammans. Och i samband med den här streamen på lördag så kommer vi också ge bort 10 nycklar. Så vi kommer ha ett jättestort giveaway. Så om man inte har Valheim så bör man ju definitivt vara där tidigt under streamen så man har chans att kunna plocka en nyckel, ladda ner spelet och hoppa in och köra på servern tillsammans med oss. Jag tycker det ska bli skitkul. Jag kommer inte streama själv utan det är Miriam, men jag kommer ju definitivt kan man paxa nyckel. Tyvärr måste man anmäla sig och chansa när giveawayet öppnar. Men jag kommer vara där och vara inne på servern och spela lite också. Paladin Brambart will take over the guard watch for the World Heart. What? You managed to convince him? I'm impressed. He's always wanted to come to Caracas. I guess that means I'm free to support your plan for the Sixth Power. Okay. I'm going over to the Bastion. Check things out. I'll see you there. Synd att du inte gillar det, Joel Thor. Vet du vad det är som inte klickar i det för dig? Gillar du normaltvis inte craftingspel och så vidare? Jag tänker att man kan spela Valheim på så många olika sätt, speciellt om man spelar ett gäng kompisar. När jag spelade, jag satte upp en stor server för hela mitt Wakkaah-community, min engelsktalande kanal. Vänta, har vi 20 attribute points?
Har vi 20 attribute points som vi bara skulle kunna stoppa in och göra mer skada och så vidare? Det är rätt mycket. Vi har inte levlat upp någonting. You deal damage to yourself. Elex energy to cast Alb magic. Berserker magic. Mana. Kan vi lära oss detta? Vi måste hitta trainers. You don't know any trainer who can teach you the skill. Åh nej. Så vi kunde ändå inte använda. Vi måste gå till en trainer för att kunna använda allt det här. Jag är rolig, ja, precis. Det är nu crafting survival-grejen som inte funkar. Jag vet aldrig var jag ska börja bli stressad. Men då kan det vara nice att ha någon att spela med som säger, men du, gå och gör detta. Eller hjälp mig i detta. Vi går och äventyrar här. Eller kan du hjälpa mig hugga så här mycket sten eller plantera detta här. Kolla, han rör sig faktiskt i realtid på kartan. Med den. Det är ändå rätt så coolt. Tycker jag. Om vi tittar i vår logg så har vi den här handyman questionen fortfarande. Och det är väldigt nära dit vi ska. Så vi teleporterar oss hit. Och sen så går vi hitta den där stenen. Humpe 78, tack för din follow, välkommen hit. Vissa spel så är det bättre liksom, om man känner sig lost, om man känner att jag har inte bra koll på detta, jag känner bara att jag vet inte vad jag ska göra. Då kan det ju vara kul och nice att ha en kompis som kan visa en lite runt. Det är nu det blir odödlig med alla dessa extra poäng. Nej, men detta är ju en sån där hardcore challenge run. No level up Wakkaah speedrun special för FZ. Jag tänkte ju spara alla poängen för att när jag väl liksom kan liksom lära lite magier så vill jag ju kunna välja och vraka där. Jag vill inte ha bara satt ut poängen på massa blandade saker och sen upptäcka att nej, nu har jag inte alls de grejerna jag vill ha. Limestone! Även kallat kalksten på svenska, eller hur? Och jag har inget verktyg för det här. Behöver jag aktivt... Oh. Jag har ju redan lärt mig att jag vill inte slåss mot dem där. Okej. Man behövde bara en liten sten. Nu flyr vi. Nu flyr vi. Teleporterar mig dit som ett proffs. Ska den där lilla stenen bygga hela den här borgen? Det blir väldigt intressant tycker jag. I found this piece of limestone in a pit nearby. Hey, man, you don't make such a bad laborer, you know? Now, do you agree to help us fix the bastion? Okay, I'm in. But I'm telling you now, it's not gonna be pretty. This place is gonna look like a patchwork quilt. The bastion ain't a palace. If you're looking for something fancy, I'm not your man. I'm not a miracle worker, you know? And, how's about that payment? Excuse me? Yeah, I'll work that out with the old man. Anyway, I better get... Han ska bara ha mer och mer och mer och mer hela tiden. Kolla. Gunsmithing teacher. Så vi kan faktiskt ha en pistol också. Ja, rösten. Visst är det kul. Jag tror vi är klara. Eller vi måste gå runt med vår son tydligen och lyssna på honom. Var han nu till vägen? Han står där. Vi får väl gå tillbaka till vår son. Och jag är på väg in i Elden Ringen. Det är väl ingenting, det är väl underbart. Det är väl toppen att spendera lite tid i Elden Ring så här på kvällskvisten. Spelar
bastard mean? För mycket. Where did you hear that? Du får... What was I saying again? Where did you hear that? The kids at the fort used to call me that. I don't know what it means, but it didn't sound nice. I guess I really should have come around more often. Don't pay any attention to that kind of talk. Sometimes other kids are pretty stupid, huh? Det verkar finnas så coola saker men ingenting upplöst för oss. Se till att gå tillbaka. I think you better go back now. Aww, already? Well, alright. I don't want to get in the way. Thanks for bringing me with you, Father. Joel, det där är tidigt. Nu kommer jag teleportera mig tillbaka hit och så kommer vi se hur det har gått. Sen så känner jag mig lite klar för ikväll. Lärb, god kväll, god kväll. Hur står det till med dig? Det är kul att ha det här som alltid. Jag tror dock att vi kanske långsamt börjar närma oss slutet på kvällens stream. Jag känner mig inte jätteimponerad men inte heller besviken av detta spelet. Jag känner att jag skulle kunna gå tillbaka och spela det några timmar och se om det blir bättre. Ungefär så känner jag. Simrace hela kvällen, lite svettigt. Nice, vad roligt. Hur känns stolen efter det? Vad säger ni i chatten? Hur imponerade eller icke imponerade är ni av spelet? Känns som early access. Ja, visst känns det lite ofärdigt. Eller lite, det är liksom lite väl rough. I talked to Gardock. He'll help us repair the Bastion's old walls. Excellent news. I knew he was the man for the job. Keep it up, Jax. You're doing well. It's starting, Jax. The first Skyan scout troops have reached our lands. We can assume their agitators are here to check out our strategic positions. You have to deal with them before they can report back to their superiors. Warlord Thealk has joined us. Gothic kanske inte spjutspetsteknologiskt heller, men det var väldigt nyskapande i sitt gameplay. Ja, men precis. I wouldn't have brought him here if I thought he was going to stab us in the back. Very well. Keep it up. I hope you realize that the longer you wait to join a faction, the harder it will be. And you'll be a better fighter with the training and equipment they can provide. I know. You don't have to keep telling me, old man. Excellent. The Bastion is really coming together now. But we still have further preparations to make if we're going to stop those invaders from taking over the world. Huh. I've heard you say something similar before. In the Ice Palace. Precis, Lab. Du säger någonting bra där. Jag håller faktiskt inte helt med, Tackmark, utan jag känner att detta är ett spel där de vill göra lite nytänkande saker. De vill göra saker lite annorlunda, men de lyckas inte helt genomföra det. Så jag tror att det känns som att det finns bra idéer bakom det. Men idéerna är liksom inte färdigrealiserade. The sixth power will be a refuge and home to them all. You've done well, Jax. I never once doubted you. Just don't forget your end of the bargain. Jag tycker det är nice med open world. Jag tycker det är coolt att man kan göra saker i sin egen ordning. Men här känns det som att världen är inte riktigt levande. Och jag har liksom inte... Jag har inte stor anledning att gå någonstans för att göra en quest. Utan det blir liksom bara lite... Ja, men då får jag väl ta en quest och gå dit och köra det nu. Så inte en 10. Kanske en 2 av 5. Eller vad säger vi? Är det en 2 av 5 eller en 3 av 5? Vilket betyg ger ni i chatten utifrån bara att ha tittat på det? Vi är hur som haver färdiga med detta spel för ikväll. Och jag har haft en jättemysig stund. Det är alltid kul. Alltså, jag är glad att vi tog en titt på spelet för att det känns ändå som ett hyfsat viktigt spelsläpp att täcka för FZ.
så är jag glad att vi har täckt det. Att vi fick chansen att liksom visa det för er. Att vi kunde titta på det tillsammans och se liksom, vad handlar det här spelet egentligen om? Har de gjort 2an bättre än 1an? Sådär. Det är väldigt mysigt att gå in och liksom göra någon form av live första titt och live-recension tillsammans med er tittare. 3 säger Isak, 2 säger Valdemar. Vet ni vad? Jag har redan berättat om detta, men jag kommer berätta om det en gång till. Imorgon klockan 8 på kvällen så kan ni se Miriam spela This War of Mine här på FZ. Spelet är ett spel som faktiskt handlar om om överlevande under krig. Vanliga civila som försöker klara sig. Och det är en polsk studio som har skapat spelet. De ger just nu alla sina vinster när de säljer spelet till välgörenhet för att hjälpa folket från Ukraina. Jag tycker man ska gå in och kolla på streamen. Och jag tycker man ska köpa spelet om man tycker det ser okej eller kul ut. Pengarna går till något väldigt bra och väldigt viktigt. Torsdag kväll har vi satt in en extra stream för att ni ska få mer Elden Ring, för att jag vet att ni vill ha det. Jag vet att ni vill se FZ havsspringa med sitt röda brinnande hår springa runt och dö för er underhållning. På lördag, sist men inte minst, har vi ett stort Valheim-event där vi ger bort 10 spel. 10 spel! Har ni inte Valheim, kom tidigt på kvällen. För vi startar en dedikerad server som alla i FZs community kan vara med och spela på. Gå in och bygga ett drömlånghus. Gå in och utforska tillsammans med mig eller Miriam. Det kommer bli toppenkul. Och som sagt, vi har bort 10 nycklar och vi kommer ge bort de flesta i början av streamen, tror jag, för att ni ska få chansen att hoppa in och prova servern med oss. Monkey D. Linu 5, tack så mycket för din follow. TS-spel, skånska. Spelare, du är förlåten. Det är som sagt väldigt, väldigt svårt att förnärma mig på något sätt. Jag tar inte illa upp. Jag skulle vilja att de som har åsikter om spelet, tankar, frågor, idéer går in på följande länk och skriver vad ni tyckte om kvällens stream. Vad tyckte ni om spelet? Vad ser ni fram emot? Vad tyckte ni? Sådär. Gå in och skriv av er på FZ. Jag vill gärna se er där. Vi har en YouTube-kanal där man kan kolla på allting FZ, men också alla gamla streams. Vi laddar upp dem efterhand, så ni kan gå in och kolla på streams som ni har missat. Nu är det dags att säga tack och adjö för ikväll. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses imorgon när Miriam streamar. Och ha det så gott allihopa. Hej då.